2248, preset på en Big Mac. Big Mac, kanske heter den. Har inte följt den allmänna prisnivån i Sverige. Tabellen visar hur priset varierar under 20 år. Så från 1990 till 2010. Hur många procent ökade KPI från år 2000 till 2005? Ja, just det. Vi behöver fortfarande KPI. Tittar från den. Jag ser den. Från 2000 till 2005. Från 2000 till 2005. Ska vi räkna först den där då? Det här är vår A. Vi skriver A här. Skulle vi göra? Vi skulle ha nya värdet för ändringsfaktor. Skulle vara nya värdet enligt den här. Så nya värdet är 303,5. Dividerat med. Nej, förlåt. Det var fel av mig. Det var 2010 jag tog. 2005, så den här är fel nu. 2005 är 280,4. Och gammalt värde är 260,8. Så. Om vi räknar det, 2080,4 dividerat med 260,8. Så har vi 1,075. Så har vi, eller 107,5%. Så har vi 107,5%. Så det är med 100. Så får vi 7,5% ökning. Enligt KPI då. Hur många procent ökade priset på en Big Mac under samma tid? Så ska vi titta. Hur många procent har det ökat? Så. Nu har vi här då. Har det ökat hur många procent? 2000 till 2005. Så har vi förändringsfaktor fortfarande. Så har vi 31 dividerat med 24. Så får vi 31 dividerat med 24. Så får vi 1,292. Så har vi förändringen då. Ökningen är eller 129,2%. Sen har vi 129,2. Så tar vi med 100. Vi pratar om procent nu. Så har vi 29,2%. Så vi tittar på C-frågan. Hur mycket skulle en Big Mac ha kostat 2005 om priset hade följt KPI under perioden 2000 till 2005? Vi går tillbaka på den våren. Så här. Om den har följt den här, så vi skulle ha 24 ju. 24 stycken kronor 2000. Så har vi gammalt värde, 24, multiplicerat med förändringsfaktor. Så nytt pris, vi skulle skriva nytt pris här. Lite rörigt. Nytt pris är lika med förändringsfaktor som är 1,075 multiplicerat med det gammalt värde som är 24. Så har vi 1,075 multiplicerat med 24. Om den har följt KPI, det skulle kosta bara så här 25,8 kronor. Det skulle inte vara dyrt. Men den har inte följt, det blev 31 kronor istället. Det blev 29,2%. Procent ökning istället.